är denna 9 december dag och välkommen till lucka nummer 9. Detta är en dag då vi firar de som jobbar mot korruption och ni som är läkarsekreterare. Heja er! Detta vill vi fira med lite jazz. Och då är det ett gäng som spelar lite jazz av trumpetaren Roy Hargrove. Roy Hargrove gick tyvärr bort för några år sedan, men han bidrog stort till jazzrepertoaren. Och han hade även ett ganska neosoligt koncept som han kallade RH Factor. Och vi kommer faktiskt höra låtar från båda delar. Och då spelar de en låt som heter Strasbourg, Denis och Forget Regret. Take it away!
Och en till. Starkt. Så bra. Your hair, step, spin.